Innan tåg, bil och flyg fanns var vattnet den snabbaste vägen. Och Nordens historia ska berätta om Östersjön, en transportväg i både krig och fred. Och så har vi ju vår tävling där ni kan vinna böcker. Frågan den här veckan är: vilket land blev den starkaste sjöfartsnationen efter Hansan i Östersjön? Adressen kommer efter programmet. Россия не могла существовать без выхода в Балтийское море. Это первое. Она вела правую борьбу за выходы к Балтийскому морю. А второе, что это земли, земли, прилегающие к Финскому заливу, Ладожскому озеру, берега Невы, это исконно русские земли. Tästä alkaa Suomenlahti. Pietari suuren Venäjä pyrki merelle. Pyrki merelle niin voimakkaasti, että kaupunkikin tuli perustettua mahdollisimman huonoon paikkaan, Inkerinmaan soiseen jokisuistoon. Vuoden 1714 sotaretki alkoi tästä ja päättyi tähän. И борьба России за эти земли, за выход к Балтийскому морю на протяжении этих 300 лет считается правильными, и точка зрения никогда на этот вопрос не менялась. En av de anonymaste bland många anonyma sjöhjältar var en grenadjär vid namn Andrei. Allt utom knapparna i uniformen och så kraniet har numera skattat till förgängligheten. År 1714 gjorde han en sjöresa. Den blev inte särskilt lång med dagens mått mätt. För Andrei blev den tillräckligt lång. I Peter den Stores storpolitiska satsning var han en av kuggarna. Peter ville ha mera makt. Han ville visa sig vara en statsman av rang. Därför skickade han iväg sin galärflotta för att erövra Sverige och Finland. Andrei var en stark ung man på cirka 20 år. Han begrep ingenting av detta. Han frös och svalt och led av tandvärk. Det kan man se på hans tänder. Peter den Store lyfter handen mot väster som för att visa vart han är på väg. Den 27 juli 1714 fick Peters flotta kontakt med en svensk flottenhet strax utanför Hangöudd. Peter den Store ledde själv sin flotta medan svenskarnas chef var kontramiral Nils Ehrensköld. Under resten av kriget var amiral Apraxin chef för den ryska flottan. Vid Hangö blev det rysk seger i ett blodigt slag, och allt sedan dess har de ryska och sovjetiska flottorna haft för vana att döpa något av de större linjeskeppen till Gangut, som betyder Hangöudd. Hangoniemen meritaistelun jälkeen heinäkuun 27. päivä 1714 laivasto siirtyi Ahvenanmaalle, Lumparlandiin ja Vårdöhön, jossa se vietti leirissä elokuun 3 ensimmäistä viikkoa. Jo 14. elokuuta laivasto sai käskyn, johon kuului 4 eri kohtaa. Galärflottan avancerar nu längs den österbottniska kusten till Vasa.
och sände därifrån fartyg till den svenska sidan och vidare längs kusten för att rekognosera och kapa lotsar. Huvuddelen av flottan fortsätter mot Gamla Karleby och försöker slå Armfelts trupper och ödelägger den österbottniska kusten på ett 40 km brett område för att försvåra svenska landstigningar. Ammunitionsförrådet flyttas från Helsingfors till Åbo och galärflottan söker sig en lämplig övervintringshamn. Plan военной кампании 1714 года предполагал занятие русскими войсками Аландских островов и высадка десантных войск на территории Швеции для того, чтобы заставить шведское руководство, шведского короля Карла XII пойти на мирные переговоры с Россией. Vi vet ju hur det gick. Den svenska stormaktstiden gick mot sitt slut, trots att många slag både till lands och till sjöss ännu återstod. Den ryska galärflottan visade sig motsvara Peter den Stores förväntningar. Han hade köpt en galär under sitt besök i Amsterdam. Den plockades i bitar och fördes med hästskjuts till Arkhangelsk, där man började seriebygga dem. Den största typen var ett roddfartyg med 500 mans besättning. Galärerna var mycket användbara i skärgården. De roddes och kunde därför närma sig fienden, även om det var vindstilla. Den civila sjöfarten på Östersjön hade minskat redan på 1600-talet, men givetvis var handeln ett måste och det fanns alltid driftiga köpmän beredda att ta risker. Hansastädernas monopol naggades kraftigt i kanten av Nordsjököpmännen redan på 1500-talet och bondeseglationen, speciellt den danska, var kraftfull och livaktig under slutet av medeltiden. När Hansan försvagades trängde sig istället holländarna fram som den starka sjönation den var. I början av 1700-talet tog de med sig sågen till Östersjön. Och detta gjorde i sin tur det möjligt för driftiga bönder att starta sågar och exportera virke. Peter den Store lämnade givetvis spår efter sig i historien. Nu ska vi se efter om också hans galärflotta på cirka 100 fartyg med dess 10 000 man lämnade spår efter sig. Skärgårdsbefolkningen har alltid sett dem. Många som tagit sig i land på en holme har sett dem. Och Pekka Toivonen behövde inte gå långt in från stranden för att hitta ett spår. Kalerilaivaston elintarvikehuollon oli määrä alun alkaen tapahtua sotatoimialueelta suoraan ja sen vuoksi meillä oli sirpit ja käsikivet mukanaan. Mutta matkan alkuvaiheessa Brucein ratsuväen kuormaston tuli tarjota muonitus. Se ei kuitenkaan ennättänyt ajoissa paikalle ja näin ollen miehistö kärsi koko matkan Vaasaan saakka nälkää. Manskapet på den stora galärflottan behövde alltså mat. Och maten tillreddes i såna här ugnar. Ryssugnar kallas de i folkmun. Skärgården är full av dem. Alla andra fynd som hittats uppe på land och i havet ger också viktig information. En grupp dykare har under 20 år letat efter spåren av galärflottan och dess aktiviteter. Eftersom planen var att flottan skulle vara i stort sett självförsörjande hade man en mängd handkvarnar med i lasten för att mala den säd man tänkt sig röva av fienden. Och just kvarnstenarna hör till de mera spektakulära fynden. Drygt dussinet har man hittat. En stor del av fynden i övrigt utanför Närpes och utanför Maxmo längre norrut består av förvaringskärl. Kärl använda vid matlagningen och så bestick. Järnföremålen har rostat men allt av tenn, mässing, koppar och bly är i ganska gott skick, liksom träföremålen. En mängd vapen har man förstås också hittat. Pistoler, svärd, muskötkulor i tusental och handgranater. Vår vän Andrej var ju grenadjär och alltså granatkastare.
varför vill du veta så det mycket om Hitche? Jo, för att vi tycker att det är grymt viktigt för bygden och härlig regionen känner för att de får vet vad är frågan om och vad som har hänt här tidigare. För det är ju högsta grad frågan om vår egen historia. Stora mängder fynd berättar om den ortodoxa tron. Reseikonerna var personliga föremål som var lätta att bära med sig. Av övriga personliga ägodelar kan nämnas kammar, spännen och ett stort antal mynt. Vi kan våga nästan säga att det är största olyckan i Närpes historia som har hänt sedan utanför då ryska galärer och gav upp utanför Kärlax och Kalax. Och här har vi bevis upp. Rent konkret. Och här finns sker åt er i gården att så många som de har hittat upp strenar han tidigare och nu ynjuvadne sen sist. Kan vi ta som exempel just Kvarnsteinen. Åtminstone så gav vi mig personligen rätt så mycket. De hittar ju botten och jag tror ungdomar som är med idag och lär tala med oss så gör det mycket just nu säkert och för framtiden och tror jag själv. В ходе Северной войны постепенно симпатии финского населения переходили на русскую сторону. Все дело в том, что ведь Швеция владела территорией Финляндии уже несколько столетий. Это была провинция шведская, которую Швеция серьезно эксплуатировала, выкачивая из нее различные материальные ресурсы, сырье, продовольствие и так далее. Финны были подвластны шведам, подвластны Швеции. Действия русских войск на территории Швеции и особенно пропагандистская работа, которой руководил лично сам Петр I, приводила к тому, что постепенно симпатии переходили на русскую сторону, так как русские войска не притесняли финское население.
rannikkoalueella 40 kilometrin levyisellä vyöhykkeellä tuho oli koko lailla totaalista. Rahvaskansalla oli oikeastaan vaihtoehtona vain paeta metsiin piilopirteille tai sitten he tulivat yllätetyksi kotioloissaan. Porvareilla, joilla oli laivoja, heillä oli mahdollisuus paeta Ruotsiin, niin kuin useimmat tekivätkin. Venäläiset surmasivat mieskuntoisen väestön, siis ne, jotka tavattiin, sekä vanhemmat naisihmiset. Sen sijaan lapset, alle 18-vuotiaat, otettiin sotavangeiksi ja sitten sylivauvojen äidit otettiin myöskin mukaan huoltamaan näitä. Lapset olivat siinä mielessä sopivia sotavankeja, että he sopeutuivat uusiin oloihin, oppivat kielen ja toimivat sitten orina tiloilla. Suomesta vietiin noin 20 000 lasta sotavankeina. Sakri Stopelius on kertonut kertomuksessa Koivu ja tähti osuvasti lasten paluusta. Osa nimittäin pääsi palaamaan sitten sotavuosien jälkeen, 1721 vuoden jälkeen Suomeen, mutta osa jäi sille tielle. Under det långa kriget hade bland många andra två spädarsyskon, en gosse och en flicka, blivit bortförda till främmande land och där funnit vänliga händer som tog vård om dem. Åren gick, syskonen växte upp och led ingen nöd. Men i allt sitt överflöd kunde de inte förgeta fader, moder och fädernes land. När ryktet kom att det var fred i Finland och att alla som ville och kunde fick återvända dit, då blev det främmande landet barnen för tungt och de begärde att få gå hem. Främlingarna, deras vårdare, log och sade: gå hem, narraktiga barn, vet ni väl hur långt ni då har att gå? Mer än 100 mil. Det gör oss detsamma, svarade barnen, blott vi får komma hem. Men 10 år för gott sedan ni fördes bort därifrån, då var ni små och oförståndiga, en bror på 5 och en syster på 4 år. Nu är ni 15 och 14 år gamla och ni känner föga av världen. Allt har ni glömt, både vägen dit och era föräldrar själva. Och liksom ni glömt dem har ni också glömt er. Ja, sade barnen, men vi vill gå hem. Vem ska då visa er vägen dit? Gud, sade gossen. Dessutom minns jag att på mina föräldrars gård står en stor björk där många vackra fåglar sover i morgonsolen. Och jag minns av flickan att om kvällarna lyser en stjärna där genom mörkets löv. Till slut kom de en kväll till en enslig gård. Det var på andra året av deras vandring, en pingstafton i slutet av maj, när sommarens första löv inte slog ut på träden. Då de trädde in genom grinden stod där på gården en stor björk med yvig krona och späda löv. Och genom de ljusgröna löven sken i den halvklara kvällen den strålande aftonstjärnan. Det var redan så sommarljust att blott den enda stjärnan syntes på himlens valv, ty hon var den största och klaraste bland dem alla. Där är vår björk, utropade gossen strax. Och där är vår stjärna, svarade flickan genast. Och de båda föll varandra om halsen och tackade Gud under strömmande glädjetårar. Just ingenting finns bevarat skriftligt om de händelser som nu följde. Men så mycket vet man att några kommuner blev nästan helt tömda på människor. I Limingo till exempel fanns efter kriget ett dussin bönder kvar. Över 2000 hade förts bort i fångenskap. Larsmo var på den tiden en kommun bestående av många kala öar. Det var nästan omöjligt att gömma sig. Hela befolkningen fördes bort. Efter kriget fanns många övergivna gårdar i Österbotten. En del av dem övertogs så småningom av flyktingar från Savolax och andra orter i Finland. Ruotsalainen hallintojärjestelmä sortui kerralla. Sihteerit siirtyivät Ruotsin puolelle tai menettivät henkensä. Ja näin ollen ei ollut ketään, kuka olisi kirjoittanut tapahtumista. Ja venäläiset eivät pystyneet saamaan omaa hallintoaan pystyyn.
Och det betyder i sin tur att enbart muntliga traditioner förde minnet vidare om det som på den tiden var nära på en total katastrof. За все, что необходимо было взять, как правило, русские выплачивали финнам денежное вознаграждение. И финское население все более лояльно и лояльно относилось к России. När man ser dessa bilder från mitten av det här århundradet med skepp som lossar och lastar, ska man komma ihåg den långa historia som ligger bakom dagens sjöfart på Östersjön. Holländarna hade alltså fört med sig sågen och många bönder hade startat sågverksamhet. I nära på varje åmynning förekom export av sågat virke. 1766 ledde Anders Sjödenius lobbyverksamhet till att sjöfarten släpptes fri. Det som tidigare varit några enstaka stapelstäders rätt blev nu var mans möjlighet. Många redare byggde fartyg och hissade segel. Färden ställdes först ut i Nordsjön till europeiska hamnar. Men länge dröjde det inte innan resorna sträckte sig över hela världen. Vid 1800-talets början var förvisso Europas norra utkant en efterbliven ekonomisk region. Jordbruksmetoderna var primitiva, industrin svag och hämmad av restriktioner. Men ännu fanns det virke i skogarna. Virke att bygga fartyg av och virke att exportera. Så småningom visade de nordeuropeiska ekonomierna att de kunde anpassa sig. Och i synnerhet i Sverige lärde man sig att effektivare exploatera naturtillgångarna, järnmalm och timmer. Danskarna införde sitt intensiva jordbruk och utvecklingen tog ojämna och stapplande steg. Men det bar framåt. Sedan kom förstås världskrigen som gjorde att handelssjöfarten blev en till stora delar hasardfylld och riskabel hantering. För de världspolitiska skeendena har sedan Peter den Stores dagar Östersjön knappast spelat någon större roll. Men för länderna längs dess kuster har Östersjön givetvis varit den viktigaste porten mot resten av världen. Om nu Östersjön förlorade sin politiska betydelse, var då Peter den Stores ansträngningar förgäves? Givetvis inte. För den nationella självkänslan, för kontakterna kulturellt och intellektuellt, för kontakterna materiellt var Peter den Stores strävan av allra största betydelse. В чём заключается успех Петра I, деяния Петра I в тот период? Успех петровских реформ. Ну, прежде всего в том, что эти реформы были подготовлены всем ходом исторического развития России во второй половине 17 века. Именно в этот период в самой острой форме стал вопрос выхода России к морям. Именно он и стал тем лицом, которое смогло возглавить прогрессивные мыслящие силы русского общества на преобразование, на борьбу за выход в число европейских государств. Suomalaisena ja pohjoismaalaisena voisi tietysti kysyä, oliko Pietari Suuren päätös perustaa kaupunki tähän Inkerinmaan jokisuistoon perusteltua. Aiheuttihan se niin paljon harmia, murhetta, surua, tappioita suomalaisille ja ruotsalaisillekin. Mutta Venäjän pyrkimys merille oli vahva ja se myös sen teki.
героика войны начинается тогда, когда война уже началась. Это уже последствия кровавой развязки. И я думаю, что бывают определенные этапы, когда вот этот героический пафос войн поднимается на высокую, на небывалую высоту, потом постепенно он падает. Andrejs insats i Peter den Stores sjötåg blev väl föga heroiskt utåt sett. Men på så vis var han en hjälte att han gav sitt liv för sitt land. Som vanligt behövs det många dylika hjältar för att skapa en stor statsman. Missa inte radioserien Nordens historia, måndagar 21:25 i P1. Och frågan i vår tävling var alltså, vilket land blev den starkaste sjöfartsnationen efter Hansan i Östersjön? Skicka in svaret till Utbildningsradion 113 95 Stockholm. Märk kuvertet Nordens historia.